Stadsplan. Ute till blå linjen mot Kungsträdgården. Avkalla och Hjulsta. Thank you.
framför oss. Vi fortsätter Alvik strax vidare in till Alvik. Och i Alvik kan ni byta till Nockebybanan och Tvärbanan. Tåget fortsätter vidare till Hässelbystrand. Vändningen lämnar plats för avstängande resenärer och använt sandfläder parvid och påstigning. Till Hässelbystrand. Vändningen, se upp för dörrarna. Thank you.
Ne? Nasıl olmaz bu ya? Kapat İrem'i.